we had to find a middle, 'cause the middle is the only way. Jeg kommer fra København. Og hvad repræsenterer du? Jeg arbejder i et børnekulturhus i Københavns Nordvestkvarter. Hvorfor tror du, at barnekultur er så vigtigt? Ja, hvorfor er børnekultur vigtigt? Nu har vi lige haft en gammel undervisnings- og kulturminister til at stå og tale, og jeg synes, han sagde det meget fint. At når vi arbejder med kultur, så er det jo fordi, vi på alle mulige mærkelige måder i tale sætter os selv. Og når du så arbejder professionelt med børnekultur, så arbejder du også professionelt med at lade børn og unge i tale sætte sig, og dermed tage del i et samfundsliv og være en naturlig del af det samfund og den verden, som de lever i. Ja. Hur föreslår du att man får makthavarna att förstå vikten av kultur för hjärnans utveckling? Ja, det ena är ju att lyssna på mig eller att liksom läsa in sig på vad som den moderna forskningen har kommit fram till. Därför att där har vi så mycket data idag så att jag tycker att politiker borde inse att man har en skyldighet att utnyttja den moderna forskningens resultat och den kunskap som finns. Wakes up the neighborhood. Sirens approach as the shot rings out, sticking with the needle. Blood on your shoes. How do you define culture? Well, culture is actually a set of collective beliefs, is a collective values. It's what actually a group of people develop, as a common interest, a common attitude towards life. Bad flowers grow in a violent town. Close your eyes and run past. At a distance their faces could be happy or sad, sticking with the need. Varför anordnar ni den här kulturfestivalen? Jo, för att vi tycker barn och unga är viktiga. Och sen vill vi också höja kvaliteten på barn- och ungdomskulturen. Och därför har vi tagit hit forskare som är duktiga på det här området. Och det är väldigt kul att få lyssna på de här forskarna som kan så oerhört mycket om barn- och ungdomskulturen. Vad tänker du på när du tänker på ordet kultur? Nej, altså jeg tenker jo mest på den delen av kulturen som jeg beskjeftiger meg med selv, som er kunst. Og kunst opplever det er først og fremst historiefortelling. Altså det er ikke i konkret betydning, men i abstrakt betydning. Altså det er historien om hva det er å være menneske. Og formidlet via et emosjonelt uttrykk da. Det er ikke først og fremst intellektuelt, men det er først og fremst emosjonelt. Og denne kunsten gir oss også verdifull kunnskap, han gir oss emosjonell kunnskap, som er på en måte noe som vi kan kjenne på, i stedet for at det på en måte er gjennom det rasjonelle, så er det gjennom det emosjonelle, så at du kan kjenne at noe er riktig. Vad tar du med dig härifrån? En massa inspiration, en massa glädje och en hel del nya kontakter.
Och framförallt glädje, tror jag. Massa rolig kultur och känna att yes, vi är många som kämpar för det här. Ta med mig från alla föreläsare, men det som jag kanske, och det kanske är för att Ore nu var näst sista, Ore Hamre var näst sista föreläsare, men han pratade om skillnaden mellan sociala projekt och kulturella projekt och eller konstnärliga projekt, så fick jag några tankeställare som jag kände igen men som jag aldrig hade formulerat.